Det är Anneli. Vad gjorde du då? Han klappade faktiskt upp mig där. Han hade mössa på sig på målen. Okej. Är det 70-laget eller? Maja! Maja! Det är väl Glenn någonting som delar ut. Glenn Strömberg. Glenn Schiller. Han spelar på. Var det Glenn Schiller? Nej, fan. Men var inte Glenn Strömberg? Fan, var det Glenn Strömberg? Glenn Strömberg träffade ju på där. Där Ove. Lapsi. Martin. Klass. Mycket händer i sidan, Sofie med. Kolla håret, Janna. Ja. Mycket viktigt. Kolla KG, håret. Fixa håret, absolut. Fräsiga han är. Snajdar han är. Men är det inte Glenn Strömberg? Jag tror inte. Va fan, det är ju sexig. Va fan, det måste jag ju. Nej, men det, nej. Jo, jag vet att det är, för jag kommer ihåg det. Kolla Ove. Han tar sig hatten. Nej, nej, inte. Nej. Nej, dansar där. Nej, men vem på det? Kolla fotografen där. Han har man nej. Det måste man ju kunna gå in och kolla på vem som är prisutdelare i Gothia Cup 1906. Jag har i alla fall alltid trott och sagt att det var en till alla. 84. Vi träffade Glenn Strömberg på Amenivan. Det var liksom min verkligen toppstjärna. Gud, precis i målet. Han ska bli vår nästa förbundskapten. Ja. Lagerbäck har ju gjort. Han har ju gjort sitt, ja. Förbannad jag var sist. Jo, men han har ju tagit oss till varje, ja, varje, ja, vad det nu? Men det var liksom sista året.